OK, da setter vi over til Olav ved ringen. All right. All right, Luan. Her står vi, og her har du utplockat femte raka seger. Hur känns det? Ja, det känns underbart. Så att jag kommer att fortsätta och vinna och vinna och träna ännu hårdare. Den här vinsten var underbart, tycker jag. Vilken härlig hejaklack du har. Ja, det kommer bli ännu mer nästa gång. Så att om jag fortsätter på den här gången, så blir det ännu mer. All right. Berätta lite för oss om kampen. Här har du en... Du kände på honom i första ronden. Du tog tid på dig. Ja, för att vet jag måste släppa honom lite grann. Jag måste läsa honom först. För han så att såg du, han gick direkt på en vänster krok, men jag plockade så att... Jag är alltid försiktigt i första ronden, så att jag måste känna lite grann på motståndaren. That's it. All right. Från andra ronden kom du ut med en mycket, mycket fin vänsterjabb. Du slog nästan skallen av honom med vänsterjabben. Ja. Ja, det är bästa vapen som det finns, vänsterjabb. Och vänster uppercut, den bästa vapen, tycker jag. Hur nära var du att få omkull honom? För det såg ut som han var nästan på väg ner. Ja, men vet... Sådana gubbar, man känner ingenting om man slår ut. Så att jag vill så mycket som möjligt boxas lite längre. Så att man får rutin. Så när det är titelmatch, då måste jag slå ut. Under alla omständigheter, en härlig fin seger och ett stort, stort grattis. Nu får du ut och duscha. Ja, tack ska du ha.